Det är något lut med den där familjen. Du får kolla upp med Miss Man och restaurangen. Nej! Vad har vi här? Pilsnerkorv. Scoutledaren, är det han? Hackvin. Han är konstig. Hur går det med ryssjävlarna? Det går bra. Vi slår till på onsdag kväll 10:00. Med Bäckström borta och ligger hela den här avdelningen öppen. Du vill att jag ska sätta dit honom? Jag hittade också en mördad tjej i skogen en gång. Till Sally. Är du gift? Nej, man hoppas väl att man ska träffa den rätte. Har det hänt något? Det var inte hon som dog här. Det var inte Jai-Dee. Okej, alla är i position. Så, Boris Borowski. Har kört in sin bil via södra infarten. Förhoppningsvis tillsammans med tsaren Ivan Vasiljevic, som är vårt huvudmål. Ursäkta mig. Polis, jag måste tyvärr ta den här. Jag ska iväg på ett jävligt viktigt jobb, så tack för hjälpen. Och sen är det plattan i botten, det är brådis. Nu kör vi. Vi väntar väl in Bäckström. Du ser lite tjockt ut. Det här kör via Solna istället. Ja, det kan vi göra. Hade du sagt nej hade du fått göra det ändå, vet du. Okej, vi måste köra nu. Ge honom några minuter. Du sa ju själv att han absolut ville vara med. Eller hur? Jag kan ta en 6 rena, tack. Vill inte du jobba? Vill du att vi ska sumpa det här? Om inte så måste vi köra nu. Jag är så redo som man kan bli. Ska vi? Yes. Ja. Då kör vi. Övervåningen säkrad. Externeringen står klar. Vi behöver ljus! Det är bara GPSen här. Och en radio som pratar. Ja, rum klart. De har blåst oss, Toivonen. GPS-jäveln. Oj, Berkele. I wonder why holding you near excites me. I wonder why
måste sluta se så här. Min älskarinna börjar fatta misstankar. Jag hittar inget. Hans kollegor är inte att räkna med heller. Jag behöver hjälp, något konkret. Nuden. Nuden? Nuden Severin. Han hatar Bäckström. De var partners förut och sen kom fru Severin emellan. Vad fan ser de i honom? Det går ett rykte om att Bäckström stal konst från en brottsplats och att Severin var med och var vittne till det hela men har av någon anledning hållit tyst. Varför det? Om han hatar honom? Det blir din sak att ta reda på. Morgon. Morgon. Kommissarie, vad bra att du är hemma igen. Ja, det gäller dödskallen. Ja, det passar inte riktigt just nu. Jag såg Hackvin på spaningstavlan bredvid Bullens pilsnerkorv. Ja, det är jättebra, men det funkar inte just nu, Edvin. Okej. Okej. Nej, men vad fan. Om du kom förbi stationen lite senare idag så kör vi ett spaningsmöte bara du och jag, okej? Ja. Ja? Hejdå. Hej då. Vem är Sally? Är det hennes ställe? Nej, det är min farmor och farfars sommarstuga. Jag var där mycket när jag var liten. Och Sally? Sally var grannflickan. Varje gång jag tar på mig ett nytt fall så tänker jag på den där stugan, träden, vattendraget, ängarna. Sensommar, ljummet i vattnet, kallt i luften. Det finns inga mysterium som inte går att lösa. Vad hände? Med Sally? Jag vet inte det. Inte än. Ja. Aha. Okej, tack. Tekniska har kollat igenom varenda centimeter. Det är helt länsat. Såklart. De visste ju att vi var på väg. Boris kan ha upptäckt GPSen under bilen. Eller så såg han dig när du installerade den. Det var en handfull människor här i huset som visste att vi skulle slå till igår kväll. Du menar att någon har läckt härifrån? Vem då? Jag tror han är redo för förhör. Olsson, kommer du med mig? Bäckström. Välkommen tillbaka. Tackar. Vi saknade dig igår kväll. Ja, planet var lite sent. Fick du fram något där nere? Ja, det gjorde jag faktiskt. Och jag ska alldeles strax berätta vad. Har du tatuerat dig? Infinity, det är samma som JD hade, eller hur? De satte på den här och JDs nattlinne och smycken på en annan kropp. Vadå, vilken kropp? De bytte ut JDs kropp mot en annan kropp. Ja, vem var det då? Någon som var jävligt lik JD. Och som hade en Infinity-tatuering? Ja, den ser jävligt verklig ut, men det är faktiskt bara en gnuggis. Ja, så det är fejk. Behöver starka grejer för att få bort det där. Ja, men det kan vi ta en annan då. Det här bytet av kroppar, det måste ju ha skett innan tsunamin då. Enligt alla uppgifter så var deras bungalow omöjlig att nå innan JD återfanns. Så de måste ha vetat att tsunamin var på ingång? Ja, vilket de naturligtvis inte kunde veta. Och då menar du alltså att
att de i det här inferno som rådde där, att de hade sinnesnärvaro nog att inte bara hitta en död kropp utan även någon som var lik Jaidi. Plus att de tog sig ner till en bungalow som det inte gick att ta sig ner till. Och så klädde de kroppen i nattlinne och smycken. Jag glömmer inte gnuggisen. Men Ja, garvar ni. Du kommer få det jävla skrattet i halsen sen. Det var så det gick till. Och varför skulle Jaidi ens vilja vara död? Därför att det är ett klassiskt bedrägerifall. Ja, men var är pengarna i sådana fall? Efter Jedis död var ju Daniels ekonomi körd i botten. Och företaget såldes för en spänn. ja, det låter ju inte så klassiskt, nej. Nej, men jag tänker ta in Anna, Jaidis väninna, på förhör en gång till. Hon var ekonomiansvarig på den där tiden. Nadja, du kan se om du hittar henne någonstans. Nej, Nadja, vänta med det nu. Vi ska höra en möjlig gärningsman nu. Hoppsan, här händer det grejer när man är borta. Vem kan det vara? Gerhard Röndahl, Mimis man. Ja. Vad fan väntar vi på? Vad är det ni tror jag har gjort? Ja, vi vet att du har försökt spola ner din bokföring. Men det är ju inte riktigt allt. Eller hur? Kaffe? Va? Jag vill ha kaffe. Det ser ut som du skulle behöva lite kaffe. Ja, tack. Kaffe. Slå ner. Tack. Svart. Ja, visst. Det blir bra. Sådär. Tack. Det var ju dumt det där med bokföringen. Ja, det var inte så smart. De är lite trögspolade, de där boksluten. Jag vill inte förlora Mimi. Du pratar om restaurangen Mimi, förmodar jag. Alltså om du fattar vad jag har slitit för att få den att gå runt. Och Mimi, hon var ju skitvacker. Och så sa hon att hon var en bra kock också. Så när vi hade flyttat till Sverige och startat med mig och så... Nej, du vet, hennes kyckling smakar skosula. Usch, för fan. Så en dag så var hon borta med alla värdefulla apparater, med lönekassan. Och då såg du rött? Nej, men naprapon, alltså städerskan som Arbetsförmedlingen hade skickat till oss. Hon sa att hon kunde laga mat. Och det kunde hon? Om hon kunde laga mat. Alltså, hon lagar så jävla bra mat. Men Mimi står ju som delägare fortfarande. Okej, det är därför du vill få henne dödförklarad, förstår jag. Ja, så naprapan och jag kan ta över helt och hållet. Nu kommer ju det inte att inträffa, vet du, om det är så att hon där får bestämma. På ditt kontoutdrag här så kan man se att du har skickat pengar till Mimis familj. För att få dem att hålla tyst, eller? Och vadå? Ja, åklagaren här tror att du har mördat Mimi. Hur skulle jag kunna göra det? Ja, det är ju det vi vill att du ska klämma ur dig nu. Men annars så får vi får väl sätta på de där handfängslarna igen och gå ner i cellen. Halloj! Hon bor i Danmark. Hon bor där med sin nya man. Och så har hon en korvkiosk. Men vad fan? Mimi Röndahl, numera Åsa Johansen, driver en korvkiosk utanför Tivoli. Så då är alltså inte Gerhard vår mördare då? Nej, men han mutade familjen för att få dem att påstå att hon var död. Ja. Fick du fram något om den där Anna håller hus? Jag jobbar på det. Bra, ring mig så fort du har hört något. Ja, visst. Hej, jag har inte tid med det just nu. Jag måste iväg på ett viktigt möte. Med rikspolischefen? Med TV faktiskt, i Frihamnen, och jag är redan lite sen. Ja, precis som i tillslaget igår då. Ja, men som jag sa, mitt plan... Blandade i tid. Ja, men ja, okej, jag erkänner, jag var jävligt jetlaggad. Ja, du ser väldigt återhämtad ut nu. Till och med på gott humör, men det är väl för att jag och Toivonen misslyckades, antar jag. Varför skulle jag vara på bra humör för det? Ja, därför att du har kritiserat utredningen sedan dag 1. Därför att vi fortfarande inte har gripit någon. Men om det är skälet, varför var du inte på plats igår? Jag hade väl viktigare saker för mig. Som vadå? Det tycker jag nog inte att du har med att göra. Nej,
Vad säger du? Ska vi dra och tröstöta på det nya indiska stället, eller? Jag har en grej jag måste fixa. Hej. Vass. Hej, det här är Jessica Törnfeldt på NFC. Ja. Du, jag ringer angående det här DNA-ärendet 49867. Ja, vad blev resultatet? Samma som förra gången. J.D. Jonsson. Är ni helt säkra på det nu? Ja, vi gör ju inte fel på samma test 2 gånger i rad. Du ska ha resultatet på mail nu. Är det någon mer som ska ha det? Nej tack, det räcker med mig. Okej, tack. Hej. Hej. Hallå Ankan? Ringer du eller? Hur gick mötet på TV-huset? Ja men det gick bra. Jag har precis kommit ut därifrån. Okej. Var ska du nu då? Nej, och Nadja ringde. Hon har ordnat ett möte med den här Anna så jag måste... Vill du ha skjuts? Ja, jag råkar vara precis i närheten. Jaha, är du? Ja, alltså om du är i Frihamnen vill säga. Ja, för fan. Ja, men okej. Då kommer jag och plockar upp dig nu då. Men alltså, vänta, du behöver inte göra det. Utan jag hoppar precis in i min taxibil här nu. Hej. Hallå? Tja, kan du få loss ett spaningsteam till mig? Ja, visst, vad hänt? Jag har visuell på Boris. Jag förstår fortfarande inte hur de fick ner kroppen i bungalowen. Hur får vi försöka lista ut sen? Nu ska vi först försöka komma på varför. Kan du beskriva deras affärsidé? Ja, enkel. De köpte mark billigt från thailändare och sen sålde de det dyrt till västerlänningar. Jadys pappa var ju en högt uppsatt militär så att hon kunde ta vissa genvägar genom honom, om jag säger så. Militären styr ju det mesta där. Och ändå gick affärerna dåligt. Nej. När Daniel sålde företaget 2006 så fick han 1 krona. Ja, men det var efter min tid och jag vet att de hade lite problem med likviditeten just när JD dog så. Ja, de hade chansen att köpa en fantastisk strandmark för 4 miljoner kronor och planen var att sälja vidare den till ett engelskt hotellbolag för 24 miljoner kronor. Och som jag har förstått det så lyckades Daniel få fram pengarna till slut. Hur då? Ja, kanske genom JDs livförsäkring. Ja, men då hade jag i alla fall slutat. Varför det? Jag fick ett annat jobb.
Hur var Daniel som chef? Bra. Men inte riktigt som JD. Du gillar henne. Men hur nära var ni egentligen? 2004, när ni firar jul, så bodde du uppe i hotellkomplexet. Ganska långt ifrån deras fina strandbungalow. Ja, men vi gjorde massor med saker ihop. Men inte så mycket på nätterna. De var på Golden Flamingo och fiska. Och du fick inte riktigt vara med. Ja, nej, nu måste jag tyvärr... Du måste ingenting. Vi kan fortsätta det här samtalet nere på station om du tycker att det känns bättre. Ja. Ingen vill väl vara det tredje hjulet. Eller det fjärde snarare. De letar efter en viss typ helt enkelt. Och hon skulle vara lång, mörk och asiatisk. Inte en siffra rätt. Nej. Hej. Jaha, har du tappat något? Jag söker Severin. Okej. Har du besök här? Ja. Kan vi prata ostört? Ja, det är bara vi här. Ska du gå eller? Ja, jag tar kaffe då. Bäckström. För 2 år sedan så blev du vittne till hur han stal en tavla från en brottsplats. Nej, det där vet jag ingenting om. Varför skyddar du en kollega som han? Jag har... Alltså, Bäckström. Jag har försökt. Men titta. Titta hur det gick. Men du, jag skulle kunna fixa ett kontor med utsikt över hela stan till dig. Om du följer med till internutredningen och säger vad du vet. Sluta innan du hamnar här du också. Är du en riktig polis, eller? Om du är det, då följer du med och berättar vad du vet. Annars tänker jag se till att kasta ut dig på gatan innan den här dagen är slut. Ja, men gör det. Du vet, jag lever här i en skokartong. Jag bråkar med Bäckström igen. Nu förstår jag varför de kallar det nuden. Jag heter Severin. Jag heter Sven Otto Hilding Severin. Bra, du kan ju bita ifrån. Du har dam på dig. Toivonen! Toivonen! Hej. Jag hörde att ni hade satt span på bådsidan. Det är bra jobbat. Jag tror jag vet vad en läckan är. De hade alltså 24 miljoner skäl att fingera Jardis död. Har ni kunnat spåra de där pengarna? Nej, såklart inte. De har ju skött det så smart så de har ju klarat sig hittills. Daniel sålde företaget för att gömma affären och har förmodligen skött allt via bulvaner eller skalbolag. Ja, de måste ju ha haft någon jävel som har hjälpt dem. Någon de kan lita på. För att sköta transaktioner och sen gömma pengarna i något skatteparadis. Hjälpa av vem då? Någon jävel, sa jag ju. Men om JD verkligen dog i tsunamin så kan Daniel fortfarande fått pengarna från försäkringen och samma affär. Jag bara menar att inget av det du säger motbevisar DNA-testet från Thailand. Vi behöver få det nya svaret från NFC. Ja, jag har legat på, men det är ju semestertid nu, som du sa. Jag ber dem skynda sig.
Ja, okej, jag hörde vad du sa, Olsson. Men nu är det så att jag tror att jag vet hur de bytte kroppen. Vi har fått fram lite nya pikanta uppgifter. Jaidi hade nämligen för vana att bjuda hem folk till sovrummet. Och hon föredrog, nu citerar jag mina långa mörka krav. Vadå, har du fått svar? Va? Nej. Nej, men vi skulle ju för fan behöva få fram det där DNA-svaret. Så vi kan slå fast att svenska tsunamipolisen har klantat sig. Då har vi ju vårt genombrott. Ja du Bäckström, jag är faktiskt beredd att hålla med dig för en gångs skull. Bäckström, kommer du med här? Nej, verkligen inte. Jag har någonting att meddela. Ja, meddela på då. Du är suspenderad med omedelbar verkan. Vad fan? Vad är det, gäller det Thailandsresan? I samband med de fackliga förhandlingarna kommer jag att förklara vad som ligger till grund. Ja, men om det gäller Thailandsresan så kan jag säga att utan den så hade jag inte gjort det här genombrottet. Evert, jag kommer inte att gå in på orsakerna. Nej, men vad skönt. Då slipper jag ju bry mig om det just nu. Nej, men gör det inte värre. Värre? Jag är ju på väg att lösa fallet här. Antingen lämnar du byggnaden frivilligt eller så kallar jag på uniformerade poliser. Nu... Ja. Nu... Ja, gör det. Gör det. Ja, du ger mig ingen val. Lycka till! Du kommer inte hitta en jävel i det här huset som kommer att släpa ut mig. Allvarligt talat, vi behöver inte gå ut så här. Det här blir bara förnedrande för alla. Ja, men som man bäddar får man ligga. Ja. För fan, släpp. Det här är bara löjligt. Så, släpp. Försvinn. Ja, som man bäddar får man ligga. Ja. Jag är snart tillbaka. Du hamnar i cykelkällan i ett jävla rövhål. Hallå, vad är du här? Jag ska träffa kommissarien. Bäckström är tagen ur tjänst. Är han sjuk? Han är suspenderad. Det betyder att man... Jag vet vad det betyder. Du kanske vet att det kan ske när en polis misstänks ha begått grova fel. Det skulle kommissarien aldrig göra. Jag är ledsen, Edvin. Men hur går det med dödskallmysteriet nu då? Jag skulle prata med honom om Hackevin och Bulles pilsnerkorv. Vad är det nu han har lurat i dig för något? Inget. Hackvid gömde konservburken på samma ställe som dödskallen. Det måste vara han. Ta in honom på förhör och gör husrannsakan i hans stuga. Edvin, det här är en mordutredning. Det är ingenting som barn ska... Du, det är sommar. Du har sommarlov. Du borde väl bada och spela fotboll och bara ha kul och inte hänga på en polisstation. Eller hur? Okej. Okej. Hej då. Kan jag försöka se det så här. Det är sommar. Jag har precis fått betald semester. Du kan göra vad du vill. Jag tänker i alla fall åka ut till havsbadet. Ta en tidig middag. Kanske promenera längs stranden. Låter inte det som något? Nej men för fan, verkligen inte. Om tillfället dök upp, om du skulle få chansen och inte längre vara kommissarie Evert Bäckström. Vem skulle du vilja vara då? Jag vet, det är en hisnande tanke, men tänk på det. Även du kan bli en ny människa.
Den här utsikten kan man inte se sig mätt på. Nej, verkligen inte. Jag menar havet. Jaha, alltså det. Du sa att jag... Någonting om att jag skulle kunna bli en annan människa. Ja, men det skulle ju aldrig sluta vara du. Så hoppet ute för min del. Ja, men du har alltid varit en liten mästerdetektiv. Det har det varit ända sedan det där hände med Sally. Om det är okej att prata om det. Det är okej, det var länge sedan. När jag är tillsammans med dig så är du inte bara polis. Du kanske kan bli något mer. Med mig. Ja, det är klart det vore skönt att slippa ligga och räkna lik istället för får när man försöker somna på kvällen. Är det sånt du tänker på? Tänker du på det nu? Nej, Vad tänker du på då? nu tänker jag på havet. Och dig. Hur skulle du göra? Hur menar du? Om du inte bara skulle vara Tina Bonde, Sveriges bästa PR-kvinna. Jag har faktiskt inte tänkt på. Tänk nu då. Jag kan drömma om... Och det här får jag inte säga till någon. Jag älskar mina klienter. Men vilka jävla självupptagna barnungar de är. Jag skulle vilja slippa alla människor. Vi kanske ska rymma. Men är det inte det vi har gjort? Jag menar rymma på riktigt. Till Hawaii eller något. Nej, rymma. Det går inte. Tro mig. Varför inte? Har du försökt? Det är från Thailand, jag måste ta. Good day, my friend. Maxwell, my good friend. I have a lead on the Golden Flamingo. Okay. The manager from the Flamingo in 2004, he remembers the night before the tsunami. That one of the bar girls, Jada Ching, she left with a white guy and his Thai-looking wife, like Daniel and Jaidi. Yeah, and he remembers because the bar girl, she never came back since that night. Jada Ching? Yeah, you should have a picture of her on your phone now. Hur går det? Vi får skippa efterrätten. Jag tror jag förstår hur det har gått till nu. Men var inte du som ville slippa tänka på alla mordgåtor? Ja, men just därför måste jag lösa dem så jag slipper tänka på dem. Har du ström i kärran så vi klarar oss till NFC, för nu ska vi fan gå till botten.
som jag sa så börjar alla gå hem nu. Ja, och som jag sa så är det jävligt viktigt. Det gäller tsunamin 2004 och mörkläggningen av ett mord. Du, jag kanske kan hjälpa dig. Ja. Hej. Hej, tjena, hej. Evert Bäckström känner säkert igen mig från TV-spaning. Nej, jag har ingen TV. Men jag har skrivit en avhandling om DNA-identifikationerna som gjordes vid tsunamin 2004. Men mamma, vi skulle ju gå hem nu. Vem är det du tittar på? Det där är ju en kompis till mig. Keyyo. Ska jag berätta om när jag träffar henne? Okej. Vi kanske kan gå upp då. Enligt den svenska tsunamipolisen så omkom Jaidi Kunchai Jonsson i tsunamin. Men det gjorde hon inte. Under tiden de sitter och äter frukost så ligger en annan kvinna kvar i deras bungalow och sover. Hon ser ut som Jaidi, hon har hennes kläder och hon har samma tatuering. De överlevde alltså tsunamin och insåg att nu har vi ju världens möjlighet att blåsa försäkringsbolaget på 3,8 miljoner. En portier identifierar sedan liket som Jaidi. Men här står det att JDs mamma Ratchaneh också intygat här. Och hur 17 lyckades de undkomma den svenska tsunamipolisen? Ja, ställ inte den frågan till mig. Det är ju du som har gjort en avhandling i ämnet. Okej, allt jag vet är att man topsade alla svenskar och sen jämförde med säkrat DNA hemifrån. Men i JDs fall så finns inget sånt. Varför inte det? Det fanns ju kroppar man inte kunde ta något DNA ifrån som legat i vatten för länge och därför lös upp sig. Jada Jing låg bara ett dygn. Ja, i saltvatten, ja. Så då får du inte något saliv och håret påverkat. Men det finns ju andra kroppsprover man kan ta. Benmärg, dra loss en tand. Men det gjorde man inte i det här fallet. Nej. Något fick de inte göra det. Något, eller någon. Okay, they're coming. No. Please, ma'am, we have to do Snälla, this. kan 5 minuter åtminstone. 5. No. But you know we have to. นี่คือภรรยาของพันเอกคุณชัยและนี่คือ Vänta. Jag är jätteledsen, men vi måste få göra vårt jobb. Jag har... Vad är det här? Okej, ja, men du ser, det finns ju... Alltså, det finns ju hårstrå på den. Ta den och... Okej. Ta hela. Okej. Jag ska se om det är något. Tack snälla. Mamman skulle ju med sin makt som en gammal officersänkare kunna få dem att gå förbi protokollet. Och det skulle i så fall inte vara första gången. Jag vet att du har sjukt mycket att göra, men jag skulle ju jävligt gärna vilja ha svaret på det här DNA-provet. Så vi verkligen får bekräftat att det är Jaidis skalle vi har hittat. Det skickade jag idag. Ja. Till er utredningsledare. Vad heter hon? Hon heter Vass. Edvin. Hallå Edvin! Det är en bil som förföljer mig. Varför skulle en bil förfölja dig? Jag har gjort inbrott. Sa du inbrott? Vad ska jag göra? Vad är det som händer? Kan du prata lite tydligare? Jag hör inte vad du säger. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad är det som händer Edvin? Var är du någonstans? Nu kommer de! Vilka kommer?
Edvin! Hallå?